Hej, jag heter Ola Einarsson. Jag är VD och koncernchef på Aptio Group. Jag skulle säga att jag är en förhållandevis ganska social människa. Jag brinner för att skapa möjligheter för mina medarbetare och medmänniskor. Tycker det är roligt att se när andra lyckas, där jag själv kanske har varit med och bidragit till deras lycka. Och den känslan att se liksom när medarbetarna lyckas med sina egna idéer, det får mig att lyfta själv. Vill man veta vem jag är som person så skulle jag nog säga att det är mera de så att säga, privata delarna jag skulle föredra att börja med. Min tid som racerbåtsförare började egentligen genom att vi var ett kompisgäng i det villaområdet jag är uppväxt i Eskilstuna. Som en eldsjäl till pappa började med sin son och vi andra hoppade på därefter så att säga. Och vi bildade en egen förening och vi byggde våra egna båtar i glasfiber. Och sista året jag körde så körde jag en klass som då hette T4 och var på 400 kubik, låter inte speciellt mycket. SM fungerar på så att man kör ett antal deltävlingar. Och den sista tävlingen så hade det räckt med 1 poäng för att jag skulle knipa SM-guldet. Jag hade dock lite problem med min motor när jag skulle åka iväg. Och kom sent ut i starten. Och skulle fatt de andra och ska in på startrakan och kommer alldeles för hög fart i den tvära kurvan som var där för att komma in på startrakan. Så båten välter. Och innan båtmotorn hann stanna, man har ju sån dödmansgrepp i båten då som motorn ska stanna. Så hade jag fått in vatten i cylindrarna så att vevstaken knäcktes på en av cylindrarna. Och jag hade givetvis ingen reserv med mig. Så jag fick inga poäng. Och därför blev det bara ett SM-silver. Eller bara. Jag är ganska nöjd och stolt för det också. Ja, FN-tjänsten som jag gjorde 1994 var en slump, vill jag på säga. Jag hade en kusin som var FN-soldat i Sinai långt tidigare och vi var och besökte min farbror på julen och han kom hem på permission i FN-uniform. Och där stod jag som en liten grabb och sa oj, sån där vill jag också vara. Sen ett antal år senare så när jag gick på universitet då köpte jag en kvällstidning. Och det var en artikel, sök FN-tjänst. Så jag skickade in ansökan och blev antagen. Så jag kom ut från universitetsvärlden. För jag höll på att fastna där, höll jag på att säga. Om jag skulle beskriva mig själv som en ledare så skulle jag nog säga att jag är en ganska god lyssnare. Jag försöker motivera människor att ta egna initiativ. Jag välkomnar initiativ från mina medarbetare. Jag försöker skapa möjligheter och förenkla mina medarbetares vardag genom servant leadership. Jag har läst ekonomi och systemvetenskap. Den ekonomiska utbildningen riktar sig på organisatoriska strukturer och kapitalrationalisering. Det vill säga effektivisering. Hur gör man en organisation så effektiv som möjligt och det vill säga i slutändan hur tjänar man mer pengar. Så för mig handlar kvalitet om att göra rätt saker på rätt sätt så smart som möjligt och se till att alla gör det. Då tjänar man mer pengar. Ifrågasättandet kan man göra på många olika sätt. Du kan ju vara negativt kritisk, vilket sällan uppfattas väldigt positivt så att säga. Däremot om du är konstruktiv i din kritik och ifrågasättande och även har smarta, eller förhoppningsvis smarta, idéer på hur man kan förbättra. Så menar jag att det är en nyckeluppgift för en konsult. Men det kräver lite skinn på näsan att våga ifrågasätta en kund. Så att jag kan mycket väl förstå de yngre, mindre erfarna har svårt att egentligen ifrågasätta utan man gör vad man blir tillsagd. Men på Aptio Group så har vi bara seniora konsulter. Vilket jag då förväntar mig från dem att man visar att man har förståelse för kundens verksamhet. Att man kan se förbättringsmöjligheter eller problem som de själva kanske inte har identifierat. Vi var ganska tidigt, redan efter ett år så etablerade vi oss i Danmark. Att life science-branschen i Sverige, om den har faktor 1, så har life science-branschen i Danmark minst en faktor på 5 till 10.
Och när vi skulle utveckla nästa steg så var det naturligt att titta på vem är större än Danmark. Och då var det Schweiz som har ytterligare en faktor 5-10 på danska faktorerna i möjliga och potentiella kunder och investeringar som genomförs. Vi är inte rädda för att ge oss in på nya marknader. Vi tittar istället på var har vi störst potential. Jag vet att vi som Aptu Group var det första bolaget i koncernen som etablerade sig i Danmark och fortfarande finns kvar. Vi är det första bolaget i koncernen som etablerar oss i Schweiz. Så att vi kommer nog att fortsätta vår tillväxtresa. Ja, hur är det att vara ett Danir-företag? Det finns många stora fördelar. Den största fördelen skulle jag säga det är att det finns en förståelse från huvudägaren av att man ibland gör investeringar som kostar pengar. Det är inte fokus på kvartalsrapporter. Det stödet till mig då som är grundentreprenören till vårt bolag känner jag har växt med tiden. Och får den stöd och tryggheten jag behöver samtidigt som jag har den friheten att fortsätta den idé som jag hade från början. Vad Ola är om 5 år? Ja, förhoppningsvis är jag fortfarande kvar i bolaget. Kanske inte jag som är vd. Jag kanske är arbetande styrelseordförande eller något liknande, det vet jag inte. Jag hoppas att få fortsätta leda företaget på något sätt på den vägen som vi har tagit från början och att vi får fortsätta den vägen för att vi menar att vi gör skillnad. Vi är inte som alla andra. Vi gör samma saker eller liknande saker fast på annorlunda sätt. Och den resan känner jag att jag inte är färdig med än. Så jag vill fortsätta med den ett tag till. Var det allt? Okej, tack så mycket. Hej.